såg inte stora magen då. Mäh. Nej. Det där, nej, jag ska bara vinna. Vart är Rocka? Vad är det vi sa? Heter han Rocka Fett nu eller vad döpte de honom? Någon kommer ju Rocka. Han hade massa fett. Ja, vad var det han? Rocka Billy och Rocka Fett och vad fan var det mer? Rocka Fett är mycket roligare. Ja, jag vet. Det är mer Ove. Och kolla, den gillar mig. Han kan inte blixta nu. Oh, det kunde ha varit en bra bild om man tog glaset såhär skitigt. Alltså det är så jävla tjockt glas. Alltså, kolla, man ser ju vart glaset slutar. Och man kan ju se det där uppe annars. Om man är ja, men man ser ju här. Man ser ju vart det är skitigt. Men Sofie. Jag var glad för det då. Annars hade du inte varit så kul att få 23 ton vatten på sig. Jag har faktiskt tänkt att det var ganska kul. Ja, jo. Ska vi testa? Den här låter ju så.